Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Och Gräsdalens däckservice. Den 15 november så presenterades tränarna som ska leda det nya fotbollslaget i Karlstad. Karlstad BK och Karlstad United har ju som bekant beslutat sig för att gå samman till en klubb. Och det blir de tidigare tränarna David Ekelund och Hans Prytz som kommer att leda den nya klubbens Division 1-lag tillsammans nästa säsong. Det här är ett hedersuppdrag. Verkligen. Jag känner både tacksamhet och ödmjukhet för att få vara med på det här, så absolut ett hedersuppdrag. När det, säsongen var slut, att börja snackas om det, hur har processen sett ut? Ja, först så tror man inte det är sant när man hör det första gången, och sen någonstans började åtminstone jag vänja mig vid tanken, och ju längre tiden har gått här och ju mer vi har fått prata oss samman, så känns det jättebra och jättekul att vara med. David, du som är från stan här, hade du förväntat att det här skulle hända? Nej, det hade jag väl inte. Men samtidigt så är det ju ingenting som inte har diskuterats förut. Dock inte mellan klubbarna, utan mer att det faktiskt kan finnas en vinning i det. Så att, men det är som Hasse säger, det var lite oväntat när det kom ut. Men om man tänker på det, så jag förstår tanken bakom det, det kommer bli väldigt bra. Hur har du tänkt under tiden när frågorna kommer här? Det här är ju ett riktigt... Det är ett stort uppdrag att få i Karlstad här och Värmland. Jo, men det är klart det är det. Nu går vi ju samman, och i hierarkin i serien så är vi ju Värmlands andra lag bakom Degerfors än så länge i alla fall, får vi väl säga, med ett leende på läpparna. Nej, men det är jättekul, och att få med på en sån här grej är ju jättehäftigt. Absolut. Din och Hasses relation, ni har ju stått på varsin bänk några gånger. Ja, det har vi gjort. Sen tycker jag ändå, jag upplever det faktiskt även under året när jag träffats inför derbyn och sånt där, att jag tycker det har känts ganska bra redan där. Så att jag hade inga, vad ska man säga, jag trodde ingenting annat än att vi skulle komma bra överens när vi satt oss heller. Så att, och det stämmer fortfarande. Och Hasse, då, relationen här när ni har börjat snacka, när du och David har börjat prata om hur ni ska komma samman? Ja, men har bara varit positivt, bara trevligt. Viktigast är att vi både har drivet, han som lite yngre förmåga och jag med mitt bagage. Men att vi både har drivet och att vi vill någonstans med det här, det är absolut avgörande för mig som jag känner det. När man pratar ledarskap här då, ibland är det delat och såna här bitar, hur har ni resonerat där? Nej, men det ska vara delat, och lite som David var inne på tidigare när vi satt... och pratade att vi ska ta det bästa från två världar med oss in i detta. Vi ska också göra alla delaktiga i en ledarstab framöver. Det handlar om målvaktstränare, fysbit och så vidare och så vidare. Och när vi alla kan bidra på ett bra sätt, då tror jag vi får till det riktigt bra. Det här med sista ordet då, det är någonting som ligger och väger. Nej, men alltså vi kommer ju att diskutera alla beslut, och det som jag sa förut också, för mig är det ingenting nytt, jag har jobbat så i flera år och jag tycker det är det bästa sättet att jobba på. Sen vem som tycker det ena eller säger det andra i slutändan, det spelar ingen roll, bara det blir bra. Det är svårt att bedöma vad ni kommer att ha att spela med, men en del spelare är ju kvar under kontrakt. Ja, det är det. Sen vet vi ju också vilka spelare vi gärna vill ha kvar också. Och så får vi se, nu får sportgruppen jobba lite här så att vi har ett lag ganska snabbt. Jag önskar spelare? Ja, spelare som är bra och som vill spela fotboll. Hasse. Ja, och som är riktiga vinnare och inte bara säger att de är vinnarskallar, utan i handling varje dag på träning och varje vecka på match visar att de är det. Den riktiga starten blir ju i början på januari, men hur kommer det se ut fram till dess? Ja, vi åker ju med någon typ av gemensamt lag till Degerfors på tisdag då. Så det blir ju också någon form av avstamp i det hela. Och utifrån det så får vi avsluta respektive truppers säsong då. Som ändå pågår november ut, och därifrån så får vi samla ihop oss ytterligare och köra igång då efter jul och nyårshelger. Lite spåhistoriskt dag det här. Ja, det är det. Nu är det klart liksom att vi kommer att samverka, de här två klubbarna. Och vi, till och med idag har vi fått tränarna klara. Va? Så att,
hur de senaste veckorna har sett ut? Det har varit hektiskt, det har varit mycket som ska klaffa och så vidare, men det har varit en väldigt positiv anda, så vi har väl känt att det har varit möjligt hela vägen, så att säga. En väldigt positiv anda, men mycket att göra. Lars, vad säger du om de här veckorna som har varit? Ja, som Daniel säger, det har varit en hel del att göra. Jag har ju ett vanligt jobb att sköta också, så jag har försökt att parera in saker och ting däremellan. Men det har inte varit något större, det har nästan gått för lätt, kan man säga. Så man blir lite orolig att det kan finnas något, men det tror jag inte. Vi har varit väldigt överens om det, egentligen allting här då, som beslutats och presenterats. Och det känns som att man har haft med också alla runt omkring som vi har involverat i det här också, varit jättepositiva och runt omkring. Så att nej, det känns som att det var läge och det var tidpunkten var helt rätt. Det var moget att göra det här nu. Det har kanske inte gått för ett antal år sedan, då hade det varit omöjligt, men nu var fönstret öppet och då tog vi den chansen. Det känns ju viktigt för att det ska vara en bra idrott för ungdomar och alla att följa på sommarhalvåret framöver. Så är det. Alltså, fotboll är ju den största sporten. Både till utövare och allting. Och det är klart att det är viktigt för de yngre att ha någonting att se upp till. Och det är jättebra om det kan finnas i stan då. Så man inte behöver bara följa de här större lagen, utan man kan se de närstående spelarna som finns och har de som förebilder också. Det är ju viktigt. Daniel, när vi tittar på trupp och så där, jag vet att ni har några kontrakt, bägge lagarna, hur ser det ut? Ja, vi har några kontrakterade spelare så givetvis, va? Men som vanligt är det ju rätt så många som ska in eller förlängas då. Det är ju så vanligt i våran bransch då, men vi har ett antal på kontrakt. Jag tycker det ser rätt bra ut, det måste jag säga, mot vad vi brukar göra över den här tiden. Vi slog ihop och sen så började du prata med dina kontrakterade spelare efter det. Ja, så är det ju. Det gjorde vi givetvis, men alla har varit väldigt positiva till det här, de som har kontrakt hos oss. Vad säger du, Lars, kontakterna med de spelarna som har haft kontrakter? Ja, vi är i samma situation då. Det är ju flertal som går ut då, så att det är i samma situation som varje år, att man får ta en ny diskussion från de förutsättningar som råder. Och det är alltid stående frågan, vem ska bli tränare, blir någon satsning, hur ser det ut? Och nu tycker jag, i år kan vi leverera det ganska tidigt, det är klart med tränare och det är klart liksom vad vi vill med den här verksamheten. Så att, så sätt så är det positivt då. Sen får man se, sen är det alltid en diskussion med spelare. Det här är ju ett steg om vi säger det för tränare, men det är nu den riktiga rock'n'rollen börjar när ni ska bygga trupp. Ja, så är det ju. Tränarna är ju en viktig bit i det här för att kunna börja bygga trupp. Men vi ska pumpa på här och jag tror det kommer hända rätt så mycket de närmaste månaderna här. Så jag tror vi kommer ha mycket klart till årsskiftet, men det kommer även vara några öppna platser då också, tror jag. Det gäller att följa här då, för nu kommer hända saker nästan varje vecka. Ja, så kommer det vara. Så det är klart att första veckorna här nu så kommer vi ha grunddelen klar från de här lagen vi har haft nu då, och sen så fyller vi på därifrån. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22. Nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Och Gräsdalens däckservice.